Ja, hur känner du kring covid nu då? Nej, men alltså det är ju småsegt liksom, men jag klarar mig ganska bra ändå. Jag har ändå klarat mig lite bättre än många andra, tror jag. Ja, men har du haft det då? Alltså jag vet inte, men jag tror typ att jag har det, för att jag kan liksom inte tänka mig att jag inte har haft det. Men du har antikroppar, va? Ja. Ja. Ja, men det är ju superskönt att man har haft det liksom. Ja, exakt, det är jätteskönt, men alltså jag blir fortfarande helt vansinnig på folk. Alltså det är helt sjukt. Vi är mitt i en pandemi, den har pågått jättelänge och folk skiter i fortfarande. Alltså det är helt galet. Nej, alltså jag var på Åhléns igår eftermiddag. Alltså det var så mycket folk, det var smockat. Det var helt sjukt, helt sjukt. Ja. Jag var också där igår. Alltså det är helt sjukt, folk bryr sig verkligen inte. Nej! Pandemi, det stavas pandemi. Ja! Folk är helt jävla tappade alltså. Ja. Lever på bara. Helt normalt, som att det inte finns någon morgon då. Ja. Men det är samma på mitt ICA, så precis när jag ställer mig i kö, då är det som mest andra människor som ställer sig i kö. Nej. Jo. Ja. Men jag blir så trött. Alltså kan vi inte bara enas om att folk är helt jävla dumma i huvudet? Jo. Ja. Sen blir det ju tråkigt att vara inne. Jag menar, jag klarar inte av att vara inne hur länge som helst. Jag måste ut och röra på mig. Exakt. Och sen är det ju såhär, det är rekommendationer. Men vad vet de? Så vi åkte faktiskt till Grankan här nu i november, va? Det är lite hyschers kring bara covid-skam. Ja, men gud vad skönt. Ja, otroligt. Alltså jag kände det första, så alltså, det var lite så här, ja, ska vi eller? Nej, vänta, lyssna på mig. Du gjorde helt rätt. Alltså så länge du känner att du tar ansvar och liksom, alltså, du behöver inte gå runt och kyssa så här främmande turister på gatorna liksom. Då är det ju lugnt. Ja. Ja, och sen tänkte jag ju så här, alltså så mycket folk som jag träffar varje dag, alltså jag har ju ärenden i stan hela tiden. Jag träffar ju mindre folk där nere, alltså egentligen. Ja, precis! Ja, vi får ju hoppas att det börjar lägga sig snart det här, alltså det börjar bli riktigt påfrestande nu tycker jag. Jo, men alltså jag tror så här, att om folk bara, om alla bara skulle tänka lite, alltså tänka med hjärnan, så kommer det ju dö ut förr eller senare. Exakt! Fan vad vi är bra!